Okej, vi är live med en ytterligare video här på Hammarby karriärläge. Och som vanligt när jag gör videos så blir jag alltid ser fram emot att göra videos. Så jag spelade in AIK-episoden, Svenska Cup-finalen. Hur kul som helst. Gjorde väl Gato-programmet. Jag vet inte om det var det eller om det hade kanske mycket. Jag har tagit bort det mesta från datorn nu så att det inte laggar någonting. Jag tror inte det var med det att göra dock. Så idag ska jag bara testa någonting annat. AIK-videon. Jag hade lite så spännande grejer där ändå, om jag ska välja, liksom. Det var rätt kul att göra det. Vi spelade in lite så här highlights från förra Svenska Cup-matcherna. Hade med straffarna från straffdramat där. Johan Perssons långskott. Det var lite så spännande. Spelade in Svenska Cup-finalen då mot AIK här. Skitbra match. Riktigt intens. AIK... nej men vad säger jag? Jo, AIK går upp i en ganska relativt tidig ledning via Stefanelli som skjuter en bra finess i bortre, ganska otagbart för vilan, relativt dålig försvar innan av mig eller av Bayern då. Hade lite så skön grej liksom så här över till dig i studion, lite så skön rytmen i videon då skulle jag säga, lite känsla liksom ändå på, för det var kul, riktigt kul att spela in den. Sen kvitterar ju då vi via Tankovic, felvänd, vänder upp, finessen också är bortre. Och sen är det då Sander Svensson som avgör finalen va? 2-1. Och det är väl så det slutar då. Och vi tar ett svenska cupguld. Och det är så här, det var ju tre matcher där. Var i Malmö, vann, de fick rött kort, simulerade den. Sen serieledaren Elfsborg simulerade också. Och det hela den episoden går ju då, den går ju bort, vilket är skittrist. Alltså det är verkligen astråkigt. Det var askul att göra den, eller nu säger jag as för mycket, men det var riktigt riktigt kul och riktigt trevligt att göra den. Hade lite skön. Men det var kul att göra Svenska Cupen framför allt. Men jag vägrar att ni ska gå miste om att se Besiktas-matchen, för det här är en riktigt bra match och det kommer bli riktigt intressant. Så jag tänker spela in hela den här och ni kommer få gå med hela matchen ut om ni orkar. Annars kan ni bara klicka fram några sekunder efter varje sekund och bara liksom sitta och kolla vad som händer här. Softa lite, ni vet vad jag menar. Och bara se när vi spelar matchen mot Besiktas, det turkiska storlaget. Hur startar vi idag då? Det får vi se här. Svensson i ketchup på topp. Acevedo och Tankovic ute på varsin kant. Junior Andersen är mittfältare. Center med mittfältare då. Och då kanske ni undrar så här. Men vänta här. Vart är Dibba? Vart är Dibba? Ja, men. Han drog ju på sig. Nej men vänta här. Det var ju Dibba som gjorde 2-1 mål. Var det inte det? Nej, han blev skadad. Han blev skadad tidigt. Dibba drog på sig en skada mot AIK. Blev borta 3 veckor. Och ja. Vi har kanske 3 spelare eller 2 på reserven. Så det börjar ju se... relativt oskönt ut på bänken kan man väl säga. Det är ingen vacker syn för tränare att se. Här ser ni det vackra tifot som fansen bjuder upp på. Vi är tillbaka på Nya Söderstadion för att spela match mot det turkiska storlaget. Topplaget är det här. Det kan vara stort men kanske inte ett topplag längre. Men det här är både ett stort och ett topplag. Och det är ju då Besiktas. Spelare som PP som ni kan se där. Jag tror Ricardo Quaresma är även en av dem. Det är såklart ingen dålig trupp. Och nu kickar vi igång den första halvleken här i Europa League. Vi ser Edwards få bollen tidigt, kan driva upp med den i banan. Tyvärr inte fått en intervju med Mr. Billy på förhand. Extremt tråkigt. Bernard driver ner den längs kanten. Vad ska Bernard göra? Kommer. Jag gör lite skön dribbling. Kommer fortsatt längs kanten. Edwards jagar. Bernard skickar in den här. Kan ner till bollgest. Nicka bort. Nej, kan inte. Den nickas utanför. Besiktas tidigt in i matchen. Hotar offensivt. Besiktas som i sin första match gick segrande. Där borde kanske vara frispark. Det är det tyvärr inte. Junior visar fortsatt högklass i både i Europaspel som allsvenskan. Junior passar ut den där till tanken. Tanken in till Svensson. Vad ska Svensson göra? Han förlänger den där till Niketja. Vad ska Niketja? Jag kan förlänga den en gång. Och ja, det gör han till Jeppe Andersen. Jeppe Andersen skickar ut den till Acevedo. Jag börjar tänka till världsklass, men det struntar jag. Och Acevedo skjuter och det är en bra räddning. Har jag missat att det är världsklass, då ber jag om ursäkt. Sander Svensson. Edwards plockar upp den här. Som plats är den Besiktas ett bra motstånd vi möter idag. Edwards till Jeppe Andersen. Andersen skickar in ett Niketja. Niketja förlänger till Acevedo. Acevedo. Och det här är också en sak som var riktigt tråkigt. Jag kom på vem som gjorde 2-1 målet nu. Det var varken Dibba eller Svensson. Det var Dosell som gjorde det. För att... Acevedo har varit skadad lite så här. Han har inte spelat så mycket. Kommer tillbaka. Sätter han i startelva mot Gnaget. I kuppen då. Och det är han som gör hela 2-1 målet. Han får bollen längs kanten här på vänsterkanten.
tunnlar han högerbacken, jag vet inte riktigt vem det är. Riktigt snyggt, får värsta touchen på boosten också där. Tunnlar går förbi. Här kommer Borges förresten. Kan Borges göra 1-0? Borges skjuter över. Och så tunnlar han då AIKs högerback. Riktigt vackert. Kommer förbi. Passar Dosell fri och Dosell gör 2-1. Och det, ja. Jag länder lite glansen kring Acevedo då. Och tyvärr är han ju då. Kan man inte få se den highlighten. Men så är det. Nu har vi misslyckats några gånger. Rada med klippningar och Edwards kommer inte riktigt förbi. Och det är såklart. Jag ber så mycket om ursäkt för det. Men jag ska försöka göra mitt bästa i framtiden. För att... Simon. Alltså jag vet ju, man säger to prevent. Alltså att det inte ska hända. Ja, men att det inte ska hända igen. Här har vi då Bernard till Negredo. Negredo, det har, eller är fortfarande ett relativt stort namn. Men förr i tiden så kanske han var ännu bättre. Och Vagnerlov kommer fri, men eller fri, han kommer förbi. Får ett avslut som kanske kan bli bättre. Jeppe Andersen nickar den där till Tankovic. Tankovic slår den där till Orfa. Jeppe Andersen. Nketcha. Lite svagt passningsspel. Nketcha har jag lite svårt med att spela med, men hoppningsvis är det en talang som visar stor potential och kan växa enormt inom snar framtid. Negredo till Vagnerlov. Och vad händer? Aj, det är Orfa. Orfa stenkoll på grejerna. Och Johan Wieland, vad händer där? Alltså, här har vi Erkin. Erkin kan han skicka in den, det gör han mot Bernard. Bernard är nog inte den längsta spelaren. De kommer inte vinna den där nickduellen heller. Orfa skickar den till Edwards. Edwards får upp bollen i banan. Edwards misslyckar här vid Lens. Oj, nu känner man ner många namn när han skickar in ett brutalt svagt inlägg. Edwards kan plocka upp den. Edwards skickar den framåt till Acevedo. Acevedo, det här är din chans att visa upp dig. Så visa inte upp dig, vi vill ha kvar i klubben. Här kommer då Edwards. Edwards skickar in den här till Nketcha. Nketcha tillbaka till Edwards. Edwards kan hitta en cross. Ja, det kan han. Och den är inte den bästa. Den blir samtidigt bra blockad. Och det är hörnan. Ska vi göra på hörnan. Vansen, han möter upp den här hörnan. Slår hårt pass till Junior. Är det här någon typ av variant? Junior försöker chippa den där i Orfa. Åh nej, nu är Acevedo. Och nu svänger det fort. Nu svänger det fort i spakarna. Acevedo skjuter, den går i... Gick den inte i täck? Nu förstår jag inte. Gick den inte i täck? Annorlunda avslut av Acevedo då, kanske man kan säga. Här är vi Negredo igen. Mycket bollen så länge i matchen ändå. Jorfa är lite yngre, lite bättre fysiskt kanske. Erkin till Wagner. Acevedo. Ja, det är inget dåligt. Alltså, det är inte ett jättedumt inlägg det där. Hade kunnat bli farligt, men Bayern har koll på läget. Jeppe Andersen. Till Sanders Svensson och titta på passen från Sanders Svensson. Kan han komma för sig fri? Nej, det gör han inte. Fortsatt 0-0. Erkin lyfter upp den här banan. Bernard. Och det är slut på den första halvleken. Det är ändå lite händelserikt skulle jag vilja säga. Vi har några uppspel som kan bli farliga. Vi har Besiktas som ändå är nära. Vi har Johan Wieland som håller på att tramsa med fötterna och så vidare. Så det är ju spännande saker ändå som händer i matchen. Vi tar och tittar lite på de andra resultaten. Vi hade väl Liverpool som spelar. Ja, de ligger under mot Midtjylland. Det där är otroligt. Inter ligger också under mot Köpenhamn. Det är dansklagen där som håller på och chockar hela Europa. Då är det mer intressant. Milan leder. Det var väl det tror jag som vi verkligen lade märke till förra gången om jag minns rätt. Rosenborg, jag vill bara kolla. De ligger under med 2-0 dessvärre mot portugisiskt lag Guimares tror jag de heter. Och vi kickar igång andra halvveckan här. På nya Söderstaden, Medell. Har de bytt in honom eller har alltid spelat? Det är inget dåligt namn det heller. Här kommer Lov. Till Negredo. Skickar ut den till Erkin. Erkin har fått mycket boll på sin vänsterkant idag. Har en stark inläggsfot. En bra pass, det är till Lov och den går in. Nej, det är inte nära. Det är inte nära. Johan Wieland kan kicka ut den här. Kan Junior vinna den nickduellen? Svar ja. Junior, Tankovic. Svensson. Junior driver upp den här i banan. Snyggt gjort av Junior. Och Nketcha. Nej, men Nketcha, den där bollen måste du ju ha. Jag har lite problem som sagt med Nketcha där. Den där vinner ju Borges, inga problem. Borges driver upp den här i banan. Neto. Neto kan han hitta Svensson, svar ja. Kan Svensson hitta förbi till Nketcha? Nketcha, oj, titta på spelet. Titta på skottet. Där styrs, och det är hörna. Inte långt ifrån. Det är inte alls en dum sak det där. Jeppe Andersen.
Nu är det farligt. Nu är det farligt gott. Nu kommer Acevedo och det här vill besiktas om. Ja, det där är inget problem. Besiktas vet fortfarande om att det är absolut en fara när Acevedo har bollen. Försökte hitta Acevedo där på djupet. Fick tyvärr inte något resultat att den gick till Acevedo däremot. Acevedo i försvarsspelet här mot Lens. Oj, Lens gjorde det där ganska enkelt. Fällman till Acevedo. Vad ska Acevedo göra? Ska han vända ut och in på någon? Får vi se. Passar enkelt. Tappa bollen. Acevedo tappar bollen. Och det där är inte ett läge man ska tappa bollen. Men Jorfa. Vad säker han är. Titta på. Stor och stark. Och väldigt snabb. Och nu gjorde han någonting med bollen som jag inte gillar. Och då kommer Neto Borges till. Och det är Gurkan Töre. Och han har vi en del historier att berätta om. Jorfa igen. Gurkan som... sköna landslagshistorier där från herr Töre. Det är nog någonting ni kanske ska söka upp på egen hand. Här är vi Gönnul. Borges. Tanken. Jeppe Andersen. Acevedo. Tillbaka till Jeppe Andersen. Jeppe Andersen till Svensson. Tillbaka till... Nej, men kom igen, vinn den där Jeppe. Kom igen. Aj. Vinner inte den, det är ganska svag fotboll här just nu. Vi får se. Även om 0-0 mot Besiktas är ju ett... Alltså det är ett resultat som... jag verkligen bär med mig. Gunnul. Till Arslan. Arsian säger de. Kommentatorerna och den där, då slarvar Arsian. Och då kan det vändas för Hammarby. Då kan det vändas för Hammarby. Slår den där. Den går förbi. Nekerche kan bli hjälte. Nekerche! Nej, nu får det vara nog. Nu får det vara nog. Jag vet inte vad grejen är. Jag kan inte göra mål med den här grabben. Jag ber om ursäkt. Eddie Nketiah. Jag ber så mycket om ursäkt. Men Paulsen byts in på striker och så kommer Dosell in igen. Nu är det ett sånt... Vad ska man säga? Noterbart byte kan man minst sagt säga mot AIK. Här har vi Dosell. Han har Acevedo senast. Linkar på riktigt fint. Den där bollen går ut till Acevedo. Vad ska brassen göra? Han utmanar. Och han gillar att utmana. Han fortsätter att göra det. Han slår till Dosell. Dosell förlänger. Tillbaka till Dosell. Kan han göra mål igen? Och det är en räddning. Och jag skulle inte vilja bli pressad av Björn Paulsen, så mycket kan jag väl säga. Det är en läskig dröm. Eller det är en mardröm. Fabricio. Sparkar ut den där. Dosell är minst sagt vaken på allting här. Och det är väl det han är inbytt för också. Titta på bollkontrollen. Jättefin värvning som vi har gjort här inför den här kommande året. Här har vi Björn Paulsen. Han slår den tillbaka. Svensson. Kan vi vinna den tanken? Ja, men det gör vi. Det gör tanken. Junior. Nej! Det där var inte bra. Och då kommer Besiktas åt andra hållet. Vad händer? Fällman fortsätter att bara slita. Vi får absolut inte släppa in ett mål nu. Det skulle vara blytungt. Det skulle vara så tungt. Men det kanske blir ett mål. Åh, nej. Och vilken brytning. Ut där igen. Jobba ut! Baje, kom igen nu! Det där händer inte! Nej, bollen! Nej! Och den där kommer Vilan ha. Den där måste Vilan ha. Och det kan... Det är så att det slutar 0-0 här idag. Kanske en väldigt tråkig match att titta på. Det får jag givetvis be om ursäkt för. Men en match ändå som är viktig för oss. Och ändå komma härifrån med en poäng mot Besiktas. Så den var ju inte... Den var inte liksom... händelselös, så att säga. Utan var ju lite händelserik ändå, måste jag säga. Vi kommer simulera den här sista matchen mot Jönköping, tror jag, i Allsvenskan. Vi ligger ändå femma och då har vi simulerat en massor verkligen. Jag tror vi spelar en, två matcher i Allsvenskan. Och det kan jag säga, då ligger vi femma med en match mindre spelad. Och ja, vinner vi den här har vi basically en stor chans att kliva upp som tabelletta. Och det är J Södra då vi ska spela mot. Och det här kan bli en tuff match. Borta matcher är aldrig kul. Även om J Södra kanske inte ska vara den tuffaste. Men det kan absolut bli så att man får dela på poängen. Eller kanske till och med värsta fall förlust. Vi har Sive som drar på sig ett gult kort. Vad ska Bayern hitta på? Vad ska vi hitta på? Två gula kort på Jönköping nu. Vilandskad. Nej, men sluta. Nu får ni skämta med mig. Acevedo gör mål på straff. Där smattrar det direkt alltså. Din allsvenska comeback. Ingen kvittering nu.
Det blir ingen kvittering. Det är 3 poäng som gäller. Är vi serieledare nu? Det är ju det som är frågan. Det vore ju helt sjukt alltså. Helt seriöst. Det vore så fruktansvärt bra. Vi är serieledare. Vi är serieledare. Alltså titta på det här laget. Det är så sjukt starkt. Vi är serieledare. Och då har vi ändå simulerat. Alltså mest, alltså minst 80% eller någonting så där av allsvenska matcherna. Har vi en spelare? Jag kommer inte ihåg. Ja, så nästa episod, gott folk, då vet ni vad som gäller. Det kommer vara samma typ av, så vi kommer simulera mycket allsvenska matcher tills jag, om det någonsin blir löst, men det hoppas jag att det blir. Så då är det Norrköping simulering. Vi kanske gör så att vi simulerar en gruppspelsmatch faktiskt. Nej, det är Bröndby borta. Den kan vara bra att spela. Så vi får se, vi kanske simulerar Norrköping och GIF Sunds, IFK Göteborg där. Sen har vi då Bro, Basel, AIK spelare. Som ni inte fick se den förra, så kommer jag obviously spela den här matchen mot AIK. Så där kanske vi har en episod också med simulering mot Örebro, Basel, spelar vi AIK, spelar vi simulerar Brönby. Åh, det är mycket där alltså, det där, oj oj oj, det är mycket matcher där på gång. Det kan ni skriva upp. Så, men där avslutar den här episoden. Hoppas som vanligt att ni har gillat den. Om ni har gjort det så tryck gärna på den like-knappen, subscribe om ni är nya och kommentera sen. Ciao.